Så här lätt är det numera att fräscha upp alla 1000 prylar man har hemma, utan pensel, spill och kladd. Och man kommer åt överallt med DuPont sprayfärg. Det går undan. Färgen torkar på 5 minuter. Många kulörer till och med ännu fortare. Titta på den här patentventilen. Den ger en sån här finfördelad sprutstråle. Det är bara DuPont sprayfärg som har den pålitliga ventilen som alltid fungerar. DuPont sprayfärg finns i färghandel, järnhandel, på varuhus och i många livsmedelsaffärer i en massa kul färger.